Jag har alltid varit så känslig för energi. Speciellt med mina händer så känner jag som att det blir elektricitet som vibrerar. Jag är också känslig för energi av människors energier. Och jag älskar att fånga det vackra och fånga kärleken i andra människor. Men en dag så kände jag att det är ju dags att ta vidare här någonstans. Att ge vidare till andra genom att läka andra med Reiki. Så jag gick en utbildning. Och för att hitta kraft själv så jobbar jag med mig själv. Mediterar. Känner in energier och bara njuter. Att gå barfota, ta upp energi från marken. Stanna upp, vara i nuet. Helt fantastiskt. Och bara få känna doften av en bark eller ett träd. Det är så små saker som gör att vi känner lycka. Genom healingen så känner jag att jag får ge vidare till andra. Jag ser det man inte ser. Och försöker läka det med min energi och mina händer.